Hej allihopa! Hallå! Vi ska träna uttal. Uttal. Vi börjar med vokaler. En vokal. Många vokaler. Vi börjar med vokalen A. Långt A. Mat. Mat. Bra. Bra. Idag. Idag. Sara. Sara. Glas. Glas. Ha. Ha. Ta. Ta. Gratis. Gratis. Svara. Svara. Laga. Laga. Baka. Baka. Kaka. Kaka. Barn. Barn. Kort A. Matta. Matta. Kallt. Kallt. Vatten. Vatten. Vacker. Vacker. Glass. Glass. Salt. Salt. Tack. Tack. Grattis. Grattis. Sakta. Sakta. Kalle. Kalle. Mamma. Mamma. Kaffe. Kaffe. Grannar. Grannar. Nu ska vi ta meningar. Tack för maten. Tack för maten. Tack för hjälpen. Tack för hjälpen. Vad bra. Vad bra. Ha det så bra idag. Ha det så bra idag. Vad kall det. Vad kall det. Idag är det kallt. Idag är det kallt. Ta mer mat. Det är gratis. Ta mer mat. Det är gratis. Grattis på födelsedagen. Grattis på födelsedagen. Grattis alla barn. Idag får ni gratis glass. Grattis alla barn. Idag får ni gratis glass.
Jag kan inte svara. Jag kan inte svara. Kalle saknar sin mamma. Kalle saknar sin mamma. Jag har bra grannar. Jag har bra grannar. Jag har en vacker matta. Jag har en vacker matta. Idag ska jag laga mat och baka kakor. Idag ska jag laga mat och baka kakor. Sara vill ha glass. Sara vill ha glass. Jag vill ha ett glas kallt vatten. Jag vill ha ett glas kallt vatten. Var det svårt? Titta på videon en gång till. Träna, träna, träna. Träna varje dag. Uttal är viktigt. När du är klar med den här filmen kan du gå vidare till nästa vokal. Lycka till! Hej då!